Välkommen till min studio. Idag ska vi göra lite mera natur, och något som är väldigt enkelt att göra är moln. För de är ju väldigt förlåtande. De kan se ut nämligen hur som helst. Så vi ska titta på en liten molnbild helt enkelt. Fokusera på molnen. Det är molnen som kommer att bli bilden i det här då. Och ja, det är ju väldigt enkelt att skissa upp den här. Så vi börjar på en gång. Det vi börjar med är att dra helt enkelt ett litet streck för horisonten som vi har väldigt långt ner på den här bilden. Och något mer behöver jag inte göra. Jag fuktar pappret lite grann först. Så vi ska göra en jämn toning här först på himlen. Och längst upp på himlen har vi ska jag rengöra min palett här också. Så jag får inte någon sån här ren fläck här. Här tänkte jag köra en koboltblå. Tar vi här. Tar vi faktiskt en ren kobolt där uppe. Och den här kan man faktiskt ta i lite grann med i början. Väldigt kraftig vill vi ha den. Och allt eftersom vi går ner här så kör vi på, och vi kan köra lite till med den här igen. Och hoppa inte tillbaka så mycket på den här. Nu tar vi lite mer vatten i färgen här. Vi går ner. Försiktiga steg bara. Inte så mycket stora förändringar. Och nu tänkte jag ta lite mer blågrönt istället i den här färgen. Så tonar ner den här med lite blågrönt, lite Fade Blue, och sen tar vi lite ultramarin sen i den här. Det här var lite för kraftigt, det får vi nog dra över en gång till så. Då tar vi lite mer. Då tar vi nästan bara vatten i färgen här nu när vi går ner här, för vi ska ha väldigt ljust parti här. Så vi får någon typ av toning, så tänkte jag. Kör bara vatten igen här. Nu får vi en liten varmare färg ner. Jag tar lite orange i det hela här faktiskt. Så vi får en lite rött kan vi ta till och med i färgen här. Så får det blir lite smutsare ton där nere när vi kommer ner mot horisonten. Nu har vi lite mer partiklar i luften och vi får en liten smutsare färg där, och den kan vi faktiskt ta i lite grann med när vi kommer ner. Överdriva den lite grann också ner mot horisonten där. Så, det vi ska göra nu är att vi ska göra lite moln i det här. Och då tar jag lite papper. Rent papper, och försöker helt enkelt suga upp lite fort. Men här får man vara lite snabb, man får inte vänta för länge här nu. Gör de här molnen där uppe. Här har vi ett stort moln. Man får ta i lite kraftigare där för bort. Det gäller ju också att göra molnen lite variationsrika, så man inte gör lika duttar över hela så man får någon typ av mönster här. Utan det ska gälla att göra det lite. Här har vi ett häftigt moln. Jag måste försöka trycka fram den där ordentligt. De här har ju tendens att... Lite mer torrt papper här. De har ju tendens att försvinna när det torkar sig. Så man får vara lite snabb på här. Så här. Men så fortfarande fuktigt nu ska vi lägga i lite mörka fläckar också. Jag tar en liten blå-lila. Jag tar lite neutral tint i färgen också, så vi får en liten mörklila färg, och lägger lite nederkant på de här molnen här. Här får man inte vara tveka inte, utan här gäller det att vara lite, jag är rätt så snabbt in på det här då. Lite mörk på den där också. Och vissa moln är helt enkelt bara mörka här, så att vi kör lite nederkant på den. Den här måste vara ännu mörkare nederkant, så det kan vi nästan göra lite långsmalt sådär. Vi kan lägga ännu mörkare på den här nederkanten på den här också.
Så kan vi ta lite. Det är roligt med lite färg på de här också. Jag tar lite blått med en pensel och jämnar till den här kanten på molnet där. Det är alltid fint med lite färgvariationer. Där är det börjar rinna, den kan vi suga upp. Suger upp den där också. Här kan man ju hålla på hur länge som helst och det är farligt. Här måste man vara lite snabb. Och så jämna till den här. Den här är också lite för. Här tycker jag mig ser lite mer lila i den här faktiskt. Jag tar lite lila i penseln när vi gör den där. Den är skarpare den där. Nästan så är det lite gult i den där till den. Ser du? Här är det lite varmt i det molnet. Och så jämnar vi till lite grann här. Här är en skarp gräns, vi kan ta bort den här också. Här behöver vi få suga upp den där. Ja. Det är lite, fisken behöver lite på de här också. Lite, jag kan nästan ta lite dry brush på de här. Lite mörkare nederkant på dem. Jag kan ta lite jämna till bort lite grann. Här har vi lite moln tycker jag. Vi kan fortfarande suga upp lite med tussen här lite och jämna till. Faran är att man gör för mycket när man håller på här. Så, där ska vi nu torka. Varför jag körde hårtork på det här nu, det var för att jag ville så att säga att jag ville att det skulle se ut som det gjorde. För om det hade fått stå och torka långsammare hade färgerna blandat sig med varandra ännu mer och då är det risk att jag hade fått bort de här vita fläckarna jag har där. Nu tänkte jag lägga dit skogen. Och skogen, då gäller det att ta i kraftigt med färg. Jag tar lite grönt och neutral tint. Eller blått och neutral tint tar vi här. Tar lite bönsenna i det också. Jag kan prova lite där. Där blir bra. Här tänkte jag göra skogen. Ni ser den har ju väldigt platt men den är lite lägre här borta. Jag ska försöka få fram den effekten och så en liten kulle där kanske. Men den kan vara lite högre här. Och här gäller det att göra en naturlig kant. Jag rullar penseln så här så får jag lite naturligare kant där. Lite högre träd ibland. Här uppe. Så går vi ner mot lite mindre här borta. För att undvika att få samma färg över hela. Den här var lite mer detaljer där så jag tar lite. För att undvika att få samma färg över hela trädstammen här så tar jag och blandar lite sarin i färgen när jag kombinerar över här. Så får jag en liten. Så det inte blir enfärgat. Enfärgat ska vi undvika att göra. Det brukar inte bli bra. Det var den. Sen tar vi ska vi göra vattnet. Jag tar ultramarinblått ska vi ta. Och lite neutral tint i den. Så vi mörkar ner den riktigt mycket här. Vi kan prova vad det där blir. Ja, det där var för mörkt. Det var så där istället. Här har vi den. Och när jag kommer här har vi väldigt ljus parti. Så här kommer jag att dra lite snabbt med penseln. Så får jag lite dry brush teknik där. Jag vill även att vattnet ska vara mörkare här borta. Och sen tar vi blandar lite mer brunt i bönsenna i färgen när vi kommer närmare här. Så vi får en liten skiftning på den också. Något sånt här kan vi göra. Vi tar ännu mer här framme. Vi kan till och med lite sarin i färgen här också. I det bruna vattnet här. Så vi undviker att få samma färg över hela där. Här kan man ju ta ännu kraftigare svart just här. Jag ser att det var väldigt skugga från den här träden. Här kan man faktiskt göra lite sådär. Så kan det se ut. Och sen för att få lite liv i det här så kan vi faktiskt placera in lite fåglar också. Vi tar lite brunt och
kan vi göra. Det ska ju bli silhuetter av de här fåglarna. Lite kraftig färg där, lite som grädde så det var när vi målar där. Kan man ju hitta, om man hittar någon fläck som ska kunna vara någon fågel. Här har vi en liten vit prick där. Den kan vi faktiskt använda oss av och göra en fågel av. Kan göra en kompis till den här också. Så. Längre bort här så blir fåglarna mindre. Faktiskt så kan man göra dem lite som prickar på så här. Så får man få lite. Får man en känsla av någon fågel kanske vi ska ha. Nej, det ska vara 3 fåglar faktiskt. Här kan vi göra en fågel här också. Så. Där har vi ett litet landskapsmotiv. Natur, moln är jättelätt, är väldigt förlåtande. Det blir det blir och är man försiktig så kan man få till det på det här sättet att det blir moln. Det är ju inte så att moln kan faktiskt se ut lite hur som helst. Det viktiga är att ni gör toningen här, att man har en kanske kraftigare blå upp till och byter lite färg när man kommer ner här så att man får en toning, det är viktigt. Molnen gör man lite grålila som bryter i nederkanten på dem, så får man fram det och gör lite varierat så man inte gör likadant hela tiden. Låter det torka, kan man lägga en skogskant här. Den får man inte heller göra den för lika heller, den kanske kan vara lite rund på ett ställe, lite taggig på ett annat ställe så den varierar sig lite höjd också. Och sen lite dry brush här så ni får fram lite glitter i vattnet på den sidan. Och sen att det tonar lite där också så kan man få fram ett sånt här landskapsmotiv. Det här var en liten naturbild som är relativt enkel att göra. Och bara ni tänker på toningarna och lägger molnen på och låter akvarellen göra sitt jobb så ska det inte vara problem att få till det här. Så jag ser bara det. Lycka till!